Hej! Gud, det är första gången jag pratar idag. Det är väldigt tidigt för mig nu, så att jag ursäktar att jag har morgonröst. Det är på riktigt den första meningen jag säger idag. Men om ni tittar på den här videon när jag lägger ut den, så är det kväll för er och det är också den 5 december. Och det betyder att det är mindre än 20 dagar kvar till julafton. Spännande! Nu ska vi öppna chokladkalender. Ni börjar kunna det här nu. Ni vet att det är det här som gör att jag vill vakna typ. Där, högst upp i hörnet, har vi nummer 5. Nej, det är sån här med nöt i. Jag har suttit här nu och kollat igenom alla era kommentarer från gårdagens avsnitt. Och det var faktiskt många av er som ville samma sak. Så jag kommer läsa upp här nu Gustav Wiklund som skrev: kan du gå igenom julkalendrar på tv alltså, år för år, och säga vad du tycker om det? Det var många som tyckte likadant, för ni ville tydligen veta vad jag tycker om årets julkalendrar som har gått på tv. Och det är ju verkligen jättekul. Alltså jag har varit en sån som verkligen har älskat julkalendrar genom åren. Men sad nog så är det väldigt få som jag tycker faktiskt har varit bra. Så det är faktiskt bara några julkalendrar som jag kommer ihåg som har satt sig liksom i hjärnan, som har gjort intryck på mig. Så jag kommer nu ta upp mina favoriter, men också de som jag tyckte om minst. Och vi börjar med den julkalendern som jag tycker om absolut mest. Alltså jag älskar den här julkalendern. Alltså jag tycker om den så mycket av hela mitt hjärta. Och den julkalendern gick 1996. Jag var bara ett år här, så jag kommer inte ihåg den. Men jag har ju sett den liksom efteråt på film och sådär. Och det är såklart Mysteriet på Greveholm. Jag älskar Mysteriet på Greveholm. Eller faktiskt så har jag ganska mycket hatkärlek till den, för att greven som är med, han hemsöker mig än idag i mina drömmar, på riktigt. För ända sedan jag såg Mysteriet på Greveholm så har jag drömt mardrömmar om greven. Alltså han hemsöker mina drömmar och det är samma dröm varenda gång. Alltså, för jag tycker greven ser så läskig och obehaglig ut. Alltså jag kan typ fortfarande knappt titta på Mysteriet på Greveholm när han är med, för att alltså jag ryser så fort jag tänker på han typ. Fuck. Och när jag gick i gymnasiet, då försökte jag typ bearbeta den här skräcken jag har för greven. Så jag gjorde faktiskt en YouTube-video med ett skelett. Jag hittade ett skelett i skolan och klädde ut den till greven och gjorde en YouTube-video och la upp. Och den har fått typ 80 eller 90 000 visningar. Jag kan klippa in den videon här. Den filmade jag för att typ hantera min skräck. Det är min kompis Daniel som gör rösten. Men förutom greven då så älskar jag Mysteriet på Greveholm. År 2002 så gick julkalendern Diesel, Råttor och Sjömansmöss. Och den har jag med på min lista nu då, för att jag inte tycker om den. När jag frågar folk vilken deras favorit är, då brukar de flesta säga att det är just den här. Och det, ja, den kanske är bra. Men av någon anledning så kommer inte jag ihåg den alls. Jag har ingenting att säga om den. Jag kan inte ha tyckt att det var så bra, för att jag minns den inte överhuvudtaget. Men den brukar vara en stor favorit för många andra. Så ja. År 2004, då var det Allrams höjdarpaket som gick som julkalender. Och den har jag med på listan för att jag hatar den julkalendern. Okej, hata, det är ett starkt ord. Men jag kommer ihåg att jag var så besviken på att det här var julkalendern. För att jag kände ingen julkänsla alls. Alltså det var ingenting som var juligt med den. Det var ett par dockor som levde på ett tak. Och jag bara... the fuck? Jag var jättebesviken på det där. Så det var ingen favorit för mig. Och nu, här då. År 2006, då var jag 11 år, tror jag, om jag kan matte. Och den här julkalendern, den tar andra platsen på mina favoriter. För att jag älskade Lasse Majas detektivbyrå. Jag älskade verkligen den. Alltså, jag var helt såld på den. Jag hade dataspel med det och allting. Den här julkalendern var liksom i precis min rätta smak. För att det var liksom så spännande. För att det var små barn som man kunde relatera med. För att det var i min ålder precis. Och så var de detektiver och skulle lösa mysterium. Alltså, jag tyckte det var jättespännande som barn. Jag måste se den en gång till innan jag dör. Och nu hoppar vi snabbt över till 2010. Och anledningen till att jag hoppar så många år framåt är för att jag inte kommer ihåg de julkalendrar som har visat. Alltså de har inte satt spår i mig.
Usch. Men år 2010, då var det Den gyllene knorren som gick på TV. Och jag kommer ihåg att jag försökte titta på det här. Och jag försökte tycka om det, för att jag ville verkligen ha en bra julkalender att titta på det året. Men jag kunde inte tvinga mig till att tycka om det. Jag tyckte bara det var dåligt. Eller det var liksom inte dåligt. Det var bara det att den föll mig inte i smaken, så att säga. Och det kan du väl inte alltid göra. Och sen, 2 år senare, 2012, då blev jag glad igen. För då kom Mysteriet på Greveholm, Grevens återkomst. Och jag var överlycklig. Alltså jag typ, här var jag ju gammal. Jag gick i 2:an på gymnasiet, men jag ändå typ så här, jag hypade upp det här så mycket. Och sen när de började gå på TV, så jag bara, vad fan är det här för skit? Det var inte alls som jag trodde. Det sög. Nej, men alltså det var så här, det var inte samma grej. Alltså det kan inte bli samma grej som första Greveholm. Det var inte världens bästa skådespel bitvis. Och det var inte samma känsla. Och det var inte alls samma grej överhuvudtaget. Och det var bara så här nyanserat. Men bara för att det var Greveholm så tyckte jag att det var bra ändå. Och förra året då, 2017, då var det Jakten på tidskristallen. Och den här julkalendern, den tittade jag på varje dag. Jag tyckte att den här var skitbra. Jag tyckte om skådespelarna och jag tyckte om själva storyn. Det var lite konstigt att förstå ibland, tyckte jag. Att det var lite så här konstig logik. Men jag tyckte faktiskt att den var jättebra och lagom julig och lagom spännande. Så jag älskade faktiskt förra årets julkalender. Så just nu så följer jag ju Felix recenserar, när han recenserar julkalendern. Jag tycker det är så jävla kul. Felix är fett kul. Ja, det här året då, 2018, vad heter den? En storm på Lugna gatan. Var ska jag börja? Det här är verkligen en sån julkalender att jag måste tvinga mig till att titta på den. För att det är olidligt att titta på den. För det första så är det så cringe. Alltså det är så här, det här är verkligen cringe. Jag vet att det är cringe att säga det ordet, men jag kan liksom inte titta på det utan att bara nej. För att skådespelet är så awkward och själva manuset är ju awkward. Och det är bara så här så himla, jag tycker det är så himla, jag tycker inte att det är skådespel heller. Jag tycker att det är teater. Jag analyserar ju film. Alltså jag kan inte titta på någonting längre utan att analysera hur de gör saker. För att jag har gått filmutbildning nu i 3 år. Så att jag, min hjärna är skadad. Och jag märker liksom att de, eller vad jag tror, så har de filmat allting i långa tagningar. För att de inte har tid att lägga på varenda bild. Så att de har filmat alla scener i långa tagningar. Vilket gör att allting blir så teaterskådespel. Att man säger bara sina repliker. Och det lyser igenom, tycker jag. Och man vet ju redan hur det kommer sluta. För att det är grannar som inte håller med varandra. Och de är oense. Och till slut så kommer de här hippisarna som är med. Alltså de som säger att vi lever här, vi bor inte här utan vi lever här. Så kommer det liksom sprida sig över hela grannskapet och alla kommer leva tillsammans. Det är så det kommer sluta. Spoiler! Jag kommer i alla fall försöka tvinga mig till att titta på varenda avsnitt av årets julkalender bara för att se om det blir bättre. Ja, det här var mina tankar i dagens avsnitt. Jag vill bara säga tack så jättemycket till alla er som tittar och kommenterar. Det betyder jättemycket för mig. Jag blir genuint lycklig i mitt hjärta att ni fortsätter kommentera och vill se fler avsnitt. Men annars, om du tyckte att det här avsnittet var lite bra, så får du jättegärna gilla, kommentera, prenumerera, trycka på ringklockan och så hörs vi i nästa video. Tode!